Nästa. Jag skulle förenkla uttryck. Vi har ju a. Är lika med ar4a minus b. Och a är ju 2x och 4 multiplicerar med 2x. Inte sånt. Inte med parentes. Ni är inte van med det. 2x. Subtraherar med. Och då måste jag ha parentes där. Därför jag har två termer. Så har jag x och därmed 5. Då 8x. Subtraherar med x. Subtraherar med 5. Så får jag 7x minus 5. B. Det är 2b minus a. Så 2. Multiplicerar med två termer. Så det måste vara med parentes. X plus 5. Om du har två eller tre termer, se till att använda parentes. Om det är en term, det behöver du inte. Samma sak som jag gjorde här. Så det här med 2x. Så har jag 2x, multiplicera in. 2x, addera med 10, så tar jag med 2x. Så den här är 0, så har jag bara 10. Skriv ett förenklat uttryck. Ja, jag tror det. Jag har gjort fel nu. C. Så har vi a, multiplicera med b. A är ju 2x, b är ju 2 termer, så en komplett. Jag sätter in dem i parentes. Multiplicera in så vi har 2x upphöjt till 2 och därmed 10x.